Nej, jag såg det, men jag tror vi hade det så under säsongen, alltså att man inte räknar någon, man har ingen tabell och så egentligen. Nej, jag tror att tanken är god och det är väl det viktigaste egentligen, men jag tror det är oundvikligt att få barn och inte tävla i olika sammanhang. Men det är klart att vi som vuxna och vi som tränare och vi som föräldrar ska liksom inte driva på det där. Och det är väl det som är syftet, att vi liksom ska inte elda på den här tävlingshetsen. Och det har tyvärr också sett att det har varit lite för resultatfokuserat. Inte då bland barnen så mycket, utan mer bland ledare och det blir prestige och sådär också, tyvärr ibland. Så jag tror tanken är god. Det är klart att det inte ska vara resultatfokuserat i de här åldrarna. Men samtidigt så ska de få tävla i olika sammanhang. Och det är klart det är svårt att styra det här med regler och kanske direktiv från förbund och så. Men det är väl ett sätt att kanske säkert tala om för föräldrar och ledare och sådär att det är viktigt att fokusera på utveckling. Och inte resultat.